Jack har tillfälligt slutat podda och gör en lumpenliknande sommar på SB1. Men trots det har han tagit sig tiden att komma hit och dra lite sommarcase i ett fullspäckat börslunch. Varmt välkommen. Det är måndag den 6 juli. Stockholmsbörsen handlas ner med 0,1% och med oss har vi Jack Paulsson, sommaranalytiker på SB1 som gör debut i börslunch. Varmt välkommen. Tack så mycket, kul att vara här. Vad säger du om sentimentet som vi befinner oss i just nu, Jack? Nej, men det känns ju lite hårt, eller? Känns som att börsen, speciellt småbolagen, går ganska bra hittills. Känns som att, ja, det låter som bra ton inför rapporterna nu. Verkligen. Och jag tänker, många känner igen dig från Börsens Finest där du poddar tillsammans med John Skogman. Hur är det att liksom bli upphittad av slump och sen bli Sveriges största börsprotegé? Nej, jag vet inte det där sista, men det har varit en konstig resa hit liksom. Men sjukt kul. Alltså poddandet är bland det bästa jag gjort liksom. Hur skilde sig ansökningsprocessen till SB1 från den i Börsens Finest? Ja, men det är väl lite annorlunda. Så här, jag drog väl inte de bästa casen i poddintervjun liksom. Och sen lite mer strukturerat när man söker ett vanligt jobb, om man kan kalla det så. Vi vet att det finns en film som heter Jack Hero eller Jack Zero som vi ska prata mer om sen. Den fonden som du förvaltade ett tag. Men är det ett drömjobb att podda tillsammans med John Skogman? Dröm. Det är ju sjukt kul, men det är nog faktiskt inte mitt drömjobb. Känns att gå i pension när man är 20 för att podda. Jag tror inte riktigt det är dit min karriär tar mig kanske. Nej, för att du pluggar också på Handels. Exakt, så att jag har gjort 2 år, så 1 år kvar på grundutbildningen. Och är hur gammal? 20. För de som undrar. Ja. Och som sagt, många känner till dig från Börsens Finest, men vi har förberett ett antal frågor också för att tittarna ska få lära känna dig lite bättre. Och om vi börjar vid ditt största börsmisstag. Ja, men man har väl gjort 1 miljon misstag liksom. Men det största var väl typ en period för 2 år kanske när man verkligen bara satt och kopierade andras case. Och då lärde jag mig ingenting. 1, jag förlorade jättemycket pengar. Och 2, så lärde jag ingenting för jag läste inte ens kvartalsrapporterna. Jag följde bara vad de andra skrev liksom. Och sen så här, trodde du hade conviction men du hade ju egentligen 0 koll liksom. Så det är väl typ mitt största misstag i den perioden där på 1-2 år typ. Och vad skulle du ge för råd till de som kollar och som läser väldigt mycket forum och TikTok och sådär när man ser olika aktieråd som flyter omkring? Alltså det jag har tänkt på är att så här, många personer, så framar de på ett sätt som gör att de vill bara gynna sig själva. Och 2, så många personer är mycket dummare än man själv tror. Så om du själv läser på lite mer så tror du kan komma in till smartare insikter än vad många andra gör. Och det finns en anledning varför de absolut bästa kanske inte rör sig i de här forumen. Eller de som sitter på de bästa jobben i branschen liksom. Din största börsframgång då? Jag var väl tidigt ute och rekade hack så här i slutet av förra året, början av detta året när jag stod i 55 kanske. Så att, det har varit min bästa aktie hittills i år och min bästa aktie kanske någonsin. Du spelar väl också en del hacksaw-spel? Ja, en del. Eller ja, ganska mycket. Och slutligen då, vem är din börsidol? Alltså jag tycker det är så här, idol är svårt för det är inte som när man var 10 och lirade fotboll liksom, när man såg upp till Zlatan typ. För de som man har typ som idoler eller personer du träffar och tycker är inspirerande, du träffar ju de personerna så jag kan inte sitta här och säga att jag är en idol, ska jag gå och hälsa på den här personen direkt efter liksom. Men jag tycker typ Conny Jonsson på EQT har gjort det är en otroligt inspirerande resa så där, någon typ som person. Men det är som sagt när man är i finansbranschen så du blir slående av hur smarta personer är och inspirerande personer är så du kan liksom snacka med en person och direkt bara bli inspirerad. För det blir liksom ett kluster av otroligt kloka och smarta och inspirerande personer. Så det är inte John Skogman? Ja, men han är väl lite längre ner på listan kanske. Vi ska prata mer om dig såklart och vi ska prata om de case som du har tagit med dig. Men vi ska också läsa lite nyheter innan det. Och fler flög med Norwegian i juni och det norska flygbolaget hade totalt 2,4 miljoner passagerare i juni, en ökning med 1% jämfört med motsvarande månad i fjol. Så att folk verkar fortsatt flyga trots att bränslepriserna har rört sig och de backar dock 2% på Oslo Börs på den här nyheten.
Och apropå flyg så har det amerikanska investmentbolaget Castle Lake sockrat ett bud på flygbolaget EasyJet som lyfter på Londonbörsen och aktien stiger med 10%. Men det händer ju grejer på Stockholmsbörsen också såklart. Och vi har fått 3 fastighetsrapporter på morgonen. Och vi ska se om vi får fram rörelserna här. Catena bommade något och backar på Stockholmsbörsen. Annars är den stora vinnaren idag Saab som lyfter nära 5% på egentligen inga nyheter. Däremot så har det skett flera affärer i försvarssektorn. Franska Thales Group ser ut att köpa Exail Technologies och Lockheed Martin vill köpa Ultra Maritime, rapporterar CNBC. Volvo lyfter ju då på nya orderingångssiffror från ACT Research som visar på momentum på den nordamerikanska marknaden. Och sen Hemnet stiger lite grann då efter att man har annonserat en ny tjänst för att bli bättre på förhandsmarknaden. Sen kan vi också nämna att Sivers rasar tvåsiffrigt och det kom ju en nyhet i fredags då på att långivare har konverterat sitt lån till aktier, en av de stora, Bootstrap, och sen har man också skjutit fram sin rapport så här inför rapportsäsongen. Någon tanke liksom kring hur Sivers agerar just nu? Ja, men först och främst så den här konverteringen till aktier då från långivarna, så har det spekulerats. Alltså det är ju helt självklart att de här kommer sälja aktierna. Alltså om man inte tror det så måste man tänka om. Så här, de jobbar med brygglån. De har noll anledning att äga Sivers aktier, så de kommer ju direkt komma ut och jag tror det blev en utspädning på typ 6,3% av aktierna. Och sen skjuter man ju fram rapporten nu, antagligen för att insiderägarna ska kunna sälja. Och då har man vdn Vikram, han var ju med i emissioner tidigt i Sivers och han har ju gjort alltså många dubbla miljoner liksom på det här, på sitt eget innehav. Så att han vill väl förmodligen ut också, han ser väl inte riktigt. Alltså, det kändes nästan som att han pumpade aktien på rapporten också när de snackade om det här med pipeline och så vidare. Så han vill väl säkert också ur det här med en stor vinst. Jag tror inte han själv tror att Sivers är värda så mycket som de är just nu. Inget du äger Sivers? Nej, jag önskar ju att jag ägde det. Jag borde göra det som 20-åring liksom. Istället för att kolla på massa värdegrejer så borde man äga Sivers. Handla lite momentum. Och ja, men du har ju testat då att ratta en fond i nästan 1 år som kallades för Jack Zero. Jag tänker att vi kan ta fram det sista månadsbrevet som du skrev för fonden. Sista kapitlet. Vad var det svåraste med att ha en fond i den här storlek? Det var 1 miljon som du började med. Ja, exakt. Men dels är det ju det här att du tar liksom 1 miljon, det är ju liksom pengar för mig som inte finns, liksom 1 miljon av annars pengar som ska förvalta. Och dessutom om man jämför liksom vad jag var förra sommaren när man tar ut portföljen mot vad jag är nu, så är det liksom, man lär sig sjukt mycket på ett år och då liksom blir du kvar med de här innehaven som du tar in där. Och du kan liksom inte stöpa om hela portföljen. Du vågar inte ta den risken som jag tar i min vanliga portfölj, så det är väldigt svårt att veta liksom hur man ska förvalta en sån typ av fond. Och det är typ varit det tuffaste. Och gjort att man liksom dragit sig typ från att göra förändringar överhuvudtaget. För du har ändå satt in stabila bolag som du egentligen inte borde röra på liksom 2-3 år liksom. Vad hade du gjort annorlunda om du fick börja om idag? Nej, men jag hade väl satt min egen prägel på det idag och kanske liksom försökt förvalta det som sägas då att så här, det här kanske rör sig lite mer volatilitet liksom, men det är det här jag tror på, det är de här bolagen som jag hinner ha utkik på om man ska kombinera liksom det här, alltså sitt eget förvaltande och då den här fondens förvaltande liksom. Och man sätter sin egen prägel på det och liksom, att det blir liksom mer som sin egen privata portfölj, men kanske lite mer säker. Ett bolag som du tror på just nu är Kambi. Ja. Vad ser du för köpläge här? Nej, men jag tycker väl mycket att aktien har fått stor pisk sedan 2021 när man tappar en stor del av sina kunder, och jag tror att man kommer in i en fas nu där man kan liksom komma vidare från där man har varit och snarare bygga på den kundbasen man har i dagsläget, och på grund av all det här kundtappen och vad man är just nu så tror jag man är på en lönsamhetsnivå som är långt lägre än vad man borde kunna operera för typ av lönsamhet, vilket gör att när man kan växa kundbasen eller växa omsättningen, alltså återgå till tillväxt, så tror jag att man kommer kunna se rörelsemarginalen verkligen stiga skarpt här framöver. Och det kan man se på grafen här som kommer upp att när omsättningen svänger väldigt mycket så rör sig knappt de operativa kostnaderna, vilket gör att om Kambi nu skulle öka tillväxten så borde kostnadsnivån stanna på samma nivå eller till och med lägre, samtidigt som
omsättningen då växer, vilket borde göras i sista raden. Liksom all omsättning som kommer in härifrån kommer direkt in på sista raden. Och dessutom så ser jag ändå att man har signat 5 nya kontrakt detta året med nya operatörer. Man säljer liksom in sin oddslösning och en modulär komponent där du kan köpa in liksom en liga från Kambi så medans mot en kund som redan har en sportsbok. Och då tror jag att man har fått liksom momentum i det här och kan fortsätta sälja upp på detta momentumet och få in nya kunder samtidigt som det finns en viss kudde i att Q2 och Q3 kommer bli ganska stark på grund av att volymen ökar så tydligt med fotbolls-VM. Så det är väl typ liksom den här skalbarheten i modellen som är det klara caset i aktien. Exakt, för att då kan vi då en oddsleverantör som sen har olika de sätter oddsen. helt Exakt. enkelt. Och ja, men de hade ju tillväxt här i det första kvartalet och lyfter ju själva fram också att AI blir en allt större del, att AI då sätter oddsen istället. Hur tror du att det påverkar det här caset? Nej, men det är väl en otroligt stark drivare att du har liksom oddsättning utgår ju mycket från algoritmer och så har det liksom tidigare har man haft många traders som sitter liksom och räknar på algoritmerna där du kan utbyta de här tradersna mot istället då AI-algoritmer där du har färre antal anställda vilket gör att kostnaderna sjunker samtidigt som du också kan få mer precisa odds. Så man har ju gått från typ 3% av oddsen satta av AI för 3 år sedan och nu är man uppe på 60% av oddsen satta av AI. Och detta leder då till sportsboksmarginal som ökar tydligt och det är, alltså ökar sportsboksmarginalen med några procentenheter eller bara med alltså ynka promilleenheter liksom. Jag vet inte om det är så. Men då så slår det direkt på omsättningen rätt starkt så att jag tror det här är väl typ en av de klaraste AI-vinnarna eftersom att det blir så skyddat. Vem som helst ska liksom inte sätta odds med AI. Och dessutom så har man ju skydd i att de personerna som kanske är motsättare mot Kambis oddsättning, alltså de som spelar emot Kambis odds med AI, du blir liksom blockad på plattformarna för man kan inte vinna för mycket på de här plattformarna. Det kan ju ses som ganska fult av bettingbolagen men huset vinner alltid liksom. Så du menar att då är det bättre att vara på liksom oddssidan? Exakt. Det är VM-sommar såklart. Hur påverkar det ett Kambi? Nej men det är så här, det är väl no shit att det kommer gå upp, alltså att volymen ökar tydligt och att omsättningen hos Kambis kunder kommer öka vilket kommer leda till högre omsättning och vinst för Kambi förmodligen. Sen så marknaden förstår ju detta också vilket borde göra att man liksom ser på de kvartalen som kommer nu så kanske man ser det mer som en one-off, en positiv one-off snarare än att det är någonting som är ihålligt. Vilket gör att du kommer också möta svårare jämförelsekvartal nästa år. Men alltså, det är självklart positivt för Kambi och man kanske kan använda det här kassaflödet till något positivt som kan driva tillväxt framåt. Har du bettat något själv under VM? Ja, men jag bettade faktiskt på ett mål av Haaland och ett skott på mål av Vinicius Junior igår. Så att det gick hem. Det går bra nu. Ja, typ så bättre på bettingen än aktierna. Vilka tror du vinner VM då? Nej, men Frankrike ser väl klart starkast ut, ska jag säga. Men det är väl, ja. Du får inte så bra odds på att betta på Frankrike härifrån. Ett land som inte är med i VM är Finland, men du har tagit med ett finskt case, dagen till ära. Ja, jag tänkte att man ska ta med sig någonting som de flesta kanske inte hört. Så jag har tagit med mig Pulo. Jag vet faktiskt inte riktigt hur man uttalar. Pulo eller Puyo eller? Ja, Puyo kan det nog vara. Ja, men det är väl typ en lågpris-retailer, typ som ett Biltema eller Jula. Där du liksom de säljer liksom skruvdragare, munstycken, gräsklippare. Men också har de en servicedel så du kan liksom gå in och laga dina däck eller laga din gräsklippare där. Som man säljer till konsumenter, men du säljer även till alltså hantverkare eller liknande yrken som liksom åker förbi deras butik och köper det de behöver då. Och just nu så har man 58 butiker i Finland. Och de här butikerna, det är väl det som är styrkan i caset, är liksom lagerlokaler, väldigt simpla butiker utanför stadskärnan som ofta är leasade. Och samtidigt som man har en väldigt låg kostnadskvot med att om man kollar per kvadratmeter så är antalet stockkeeping units väldigt lågt jämfört med andra, så det är lägre produkter vilket gör att du får liksom en förhandlingskraft mot dina leverantörer samtidigt som du då har den här asset light-modellen och du säljer liksom skruvdragare och annat som är nästan icke-cykliskt vilket gör att det blir liksom inga nedskrivningar av lager som det blir för många klädbolag för att de liksom tappat fel på modet eller att du sjunker inte i konjunkturerna lika mycket som vanligt.
Jag tänker också att vi såg ju lite på grafen att det är en aktie som har gått ganska bra i år. Värderingen har kommit upp en del. Tycker du fortfarande att det här caset ser attraktivt ut? Ja, alltså jag förberedde detta caset lite innan det gick sjukt. Så det har gått otroligt starkt här sen Q1 där ebitan växte med 51% typ. Men de har en otroligt stark playbook som, alltså där sin strategi som de ska rulla ut nu i andra länder. Där man liksom, du har det här centraliserade lagerlogistiken där du säljer samma produkter till alla butiker samtidigt som du leasar dina lagerlokaler utanför stadskärnan. Vilket gör att du behöver bara en initial investering om 1,8 miljoner euro när du säljer in eller när du startar en ny butik. Och då når en ebita-lönsamhet inom 2 månader och är helt återbetald på 19 månader. Vilket gör att den inkrementella ROICen då blir sinnessjukt hög, vilket gör att man kan växa butikerna snabbt och samtidigt som det är lönsamt, vilket borde driva topline samtidigt som du har liksom stark lönsamhet. Dessutom så börjar de skifta mot egna varumärken ganska mycket som gör att bruttomarginalen expanderar lite. Och nu har majoriteten av butikerna öppnats inom 5 år. Vilket gör att du har fortfarande en like-for-like-tillväxt, alltså att befintliga butiker fortfarande växer när de mognar in i samhället. Och Pulio eller Pojo eller vad vi nu ska kalla dem ska ju öppna första butiken i Örebro i år. Exakt. Varför tror du att man börjar i Örebro? Nej, men det är väl typ, alltså det är ju ett sjukt oglamoröst case liksom. Inte för att hata på Örebro på något sätt, men att man sätter liksom ut i mindre städer runt om i Finland hittills. Eller liksom ha en stark bas av hantverkare som ska köpa. Eller bara vanliga personer som vill köpa lågpris saker typ, som behöver en skruvdragare eller liknande. Så Örebro är väl typ den staden. Jag har svårt att tro att detta kommer komma till någon typ av central del av Stockholm någon gång. Utan nästa grej kan liksom vara men Haparanda eller liknande. Kanske Halmstad där du kommer ifrån? Ja, men det är, jag har en plats för PU där. Men det här namnet då, kommer det flyga på den svenska marknaden och för den svenska konsumenten? Vilka tror du liksom blir? Alltså det är ju mer en optionalitet i caset snarare än att det är den starka tillväxtdriven. Men som sagt, du ska driva ut nya butiker i Finland rätt mycket, vilket som driver tillväxten. Men till slut så kannibaliserar det. Det finns ju inte oändligt med städer i Finland, vilket gör att man kanske måste expandera till Sverige. Och då är ju typ konkurrenterna så här ett Biltema eller Jula. Alltså de har gjort det starkt i Finland. Men som klart så det är inte en självklarhet att man liksom klarar att driva på den konkurrensbilden som finns i Sverige då. Vi närmar oss också en rapportsäsong. Vilken aktie skulle du inte vilja äga över rapportsäsongen? Har du någon sån? Ja, men jag har sett att Yubico var vinstvarande i Q1 och nu har de stigit typ 75% här efter de signerade en cybersäkerhetsdeal med OpenAI. Och jag tror väl att marknaden kanske nyktrar till lite när siffrorna kommer in här till Q2. Och vad ser du annars mest fram emot i rapportsäsongen? Nej, men självklart alltid Hacksaw. Sen så tycker jag att Research ser ut att möta ett väldigt enkelt jämförelsekvartal här. Samtidigt som en order tror jag landar i detta kvartalet som inte landar i förra kvartalet som kan slå rätt fint här. Det blir spännande att se vad Research rapporterar sen. Tack Jack Pålsson för att du var med idag. Sen håller vi utkik efter att Diös och Wallenstam rapporterar klockan 13 som ni kommer kunna läsa om på efm.se såklart. Och annars är vi med er i Börsfrukost imorgon 8.55. Det här var en produktion från EFM. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.